Ja, kära vänner. En ny vecka står för dörren. Och den ser ut att bli väldigt händelselös. Tempofattig. Uttråkande. Eller inte så. Nej, det är mycket som händer nu. Det handlar om optik. Det handlar om att människor ska få en bild, en upplevelse som skapar en känsla. Bilden ska sätta ord på sig själv. Den ska bli självklar. Ja, vi skriver den 31 januari 2022. Och som alla nya veckor börjar, så börjar den här också med ett måndagsmys. Ja, fantastiskt. Ni ska ha det största av tack. Återigen, det här är något helt otroligt att få vara med och uppleva tillsammans med er. Ni är jordens bästa internetpublik. Ni ligger så långt fram i förhållande till övriga planetens befolkningar att, ja, det inte alltid passar in i, så att säga, folkbildningsmönstret riktigt. 100 på alla håll och kanter, vilket har förlänat mig en ny vistelse i, ja, som att säga, snickarboa. Eller då Facebook-finkan då. 29 dagar den här gången då blev den lilla, ja, påföljden för att ha skojat lite med ett namn då. Och ja, vad ska vi säga? Det säger väl någonting. Inte nog med det. Det väcker en massa känslor hos folk. Folk tycker att det där var ju jävligt dumt alltså. Det får ju finnas gränser. Ja. Ja, det där är speciellt, det får man säga. Ni ska till att börja med ha det största av tack för gåvor och bidrag på Swish och Patreon. Att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Det är bra. Det ska ni också ha tack för. Och att ni hakar på Telegram-tjänsten. Så alltid alltså. Fantastiskt bra. Det här handlar om planering. Det handlar om strategisk planering gällande opinionsbildningen. För det mesta sker det genom reflexiv kontroll. Och ja, det är som det är nu, det här. Och medierna fyller en viktig roll i det här. De fyller en viktig roll i vår kultur, helt enkelt. Kultur, det är den historia vi berättar om oss själva, för oss själva. Mm. Den som håller i pennan, han har ett rätt stort inflytande över den kulturella utvecklingen, kanske man ska tänka på det här. Mm. Det ska inte vara så mycket gemensamma saker som är av värde på det sättet. Det ska helst vara oväsentligheter så. Det är det bästa, såklart. För makten. Så här har det länge varit under väldigt, väldigt lång tid. Och om man går tillbaka till den fornordiska mytologin då i det här, så kan man väl göra liknelsen att det är någonting med grindväktare, det är någonting med och upprätthålla förtroendet för systemet och så vidare. Att folk inte ska förstå vad det här egentligen är för någonting och hur fungerar det. Och i, utanför Asgård där så, och mellan Asgård och där nere där människorna bodde då, där fanns det en liten bro då, alltså en liten bifrost. Och där kunde jättarna komma springande. Men så hade man en post där då, och den här posten, han hette Heimdall. Ja, och Heimdall kommer av heim med betydelsen värd och dalir med betydelsen blomstrande träd. Alltså det här livets träd vi ofta pratar om i de här sammanhangen. Och han räknas som en av asarna i nordisk mytologi, trots att han inte ansågs vara son till Oden.
Av namnets etymologi kan man sluta sig till Heimdall var en representant för världsträdet Yggdrasil. Och då Yggdrasil ofta antas ha varit en omskrivning för Vintergatan, tror man att Heimdall var en himmelsgud. Då. Gudomligheter med liknande karaktäristiska drag finns även hos samer, samojeder, tunguser och eskimoer. Hans namn förekommer dock knappt i den norröna kulten, men desto rikligare i nordisk mytologi. Alltså Heimdall sägs vara son till 9 mödrar som antas representera de 9 världarna i den nordiska kosmologin då. Enligt en annan teori ska han ha fötts ur havet, och då är de 9 mödrarna havsjätten Ægirs döttrar, vågorna. Förklädd till rig blev Heimdall också upphov till de 3 samhällsklasserna. Genom honom återspeglas sålunda den kosmiska ordningen i den världsliga. Då rig betyder konung på iriska förmodas denna myt importeras från keltisk mytologi. Och som vanligt så är det ju så att det här är ju lite fritt för tolkningar, om man ska väl kanske tänka på vilket syfte det här egentligen har haft från början. Men tillbaka till det här med Heimdall då, så han hade tänder av guld, och redan där vet ju vi som har tittat på de här roliga bilderna som vi har publicerat om Åsa-Nisse då med guldtänder till exempel. Och det kanske säger någonting alltså. Han i Riksbanken där alltså, där de brukade ha tandguld i andra sammanhang då. Kanske mindre smickrande förvisso, men lika fullt så då. Och han kallas ibland även Gyllentand alltså därför också. Ja, den mirakulösa hörseln då, synen som han hade då, var omtalad. Och han bodde i Himminbjörg och vaktade bron Bifrost alltså. Regnbågen då, med Jallarhornet där alltså. Ja. Och i utkanten av Asgård och övervakade därifrån hela världen. Han behövde mindre sömn än en fågel och kunde se flera mil. Hans hörsel var så bra att han till och med kunde höra gräset gro och ullen på fåren växa. Han hade de bästa egenskaperna för en väktare, alltså en systemkramare med andra ord alltså. Och ja, över axeln bar det här Jallarhornet, och Jallarhornet var ett larmhorn. I det skulle Heimdall blåsa när Ragnarök var i antågan och jättarna kom över bron Bifrost för att kämpa med asarna då, eller mot asarna. I Ragnarök kämpar Heimdall mot Loke, och de 2 dödar varandra genom att spetsa varandra på varsitt spjut. Och det här hornet, alltså Jallarhornet, det är en bra grej alltså. Där har vi rollen för de här medierna då, de systemupprätthållande medierna, som idag då sitter i en lite annorlunda situation än vad de har gjort någonsin tidigare, genom att den här planeringen som man har iakttagit eller gjort då för att komma till rätta med den innehåller givetvis de elementen också. Och som vi har sagt tidigare, det kommer inte att fungera att få morsan och katten då och fatta allt det här. De köper inte det. Det måste helst komma från TV4-soffan alltså. Det är ju så. Måste de komma ifrån nyheterna på TV och såna här grejer. Det fanns liksom aldrig något val. Det måste faktiskt komma från Facebook också. Så. Och då måste man så att säga ha lite koll på de här instanserna, för de ska göra som man säger hela tiden. Det här ska ju ske då i en liten viss sekventiell ordning då, där varje så att säga, segment ska innehålla en viss information. Och det här i ett skede då ska ge effekter på intilliggande och vidare perspektiv, för att ta hela det här mönstret vidare i sin utveckling, tills man då kommer varvet runt och har en helhetsbild av det här. Och någonstans så, man pratar ju då i amerikanska medier om det här bullhorn då, och det är lite grann samma sak, alltså det är det fornnordiska Jallarhornet här. De har alltså den större delen av det moderna kriget består alltså av informationshantering. Men det i sin tur förutsätter ju också den här telekominfrastrukturen. Och vikten av den här telekominfrastrukturen börjar sippra fram alltså. Den börjar sippra fram i medvetandet hos människor i
allt mer vital eller betydande omfattning. De börjar förstå innebörden i det här. Och det är bra. Det är riktigt, riktigt bra. Och sen så måste man ju då spela upp det här samtidigt, och händelseförloppet måste liksom hela tiden ligga i samklang med andra företeelser. Och covidiotin kan vi då betrakta som intellektuellt avslutat. Det är ju närmast löjligt att det överhuvudtaget försiggår diskussioner om det här än det är ju vad det är, helt enkelt. Och man måste alltså haft koll på det här från början, annars hade det aldrig fungerat. Vi kommer tillbaka till det här upprepade gånger under det här myset och flera mys framåt naturligtvis. Ett annat exempel som vi har tagit upp, det här var, måste ju liksom slå där det känns, va? Det är ju så. Heliga kossor. Snod deras helgon lite grann. Rucka deras världsbild. Och så vidare. Och då tror man ju någonstans då, eller vi trodde i alla fall lite infantilt då, att dieselpriset är ett bra sätt att komma åt det här på. Och jag är inte så säker på att det var så smart av oss att säga så överhuvudtaget. Det verkar inte finnas någon skamgräns på det viset. Faktiskt inte. Ja, det är mycket dramatiskt i nästan alla upptänkliga sammanhang nu. Så är det också. Och eftersom det här moderna kriget handlar om informationshantering då, så är det ju så att telekominfrastrukturen är helt enormt viktig. Och det moderna kriget består till 80% av informationshantering. Nätet har en enorm vikt. Vågar man riskera ens från början? När man så att säga sjösatt den här planen då. Vågar man ens riskera då att det här skulle ta vägen åt fel håll? Hade man inte sett till att man hade kontroll på det här? Ja, vi får väl se. Vi får väl se. Ja. Kanske det kommer fram saker om Barack Obama snart. Det kan ju vara så. Men som sagt, det är mycket som spelar in i den frågan också. Så är det ju. Nya Zeelands coronaminister då, Chris Hipkins, säger att myndigheter i landet uppmanar den gravida journalisten Charlotte Bellis att skicka in en ny ansökan om att få återvända till landet. Det skriver AP och BBC, alltså två riktigt speciella nyhetsorganisationer. Speciellt BBC är ju lätt att identifiera. Hur var det med Red Bee till exempel? Hur var det här med finansieringen av BBC och den verksamheten? Vem styr egentligen det här? Ja, det kan man ju fråga sig faktiskt. Bellis befinner sig i Afghanistan och säger att hon nekas inträde i Nya Zeeland på grund av platsbrist på landets karantänshotell. Och den här ministern då, coronaministern, han säger att han vill vara tydlig med att det finns plats på karantänshotellen för människor med särskilda omständigheter som Bellis. Ingen påstår att det inte finns det, säger Hipkins då. Och han passar samtidigt på att försvara då Nya Zeelands stränga karantänsregler. Och säger att de räddat liv och förhindrat ett hårdare tryck på vården. Ja. Ja, vad ska man säga? Det måste till optik. Hur är det med Nya Zeeland? Vad är det för en land egentligen? Det är en gammal kronkoloni. Det ingår i Five Eyes. Det gör det. Det säger rätt mycket faktiskt. Och det tror jag faktiskt många förstår nu. Är det någon tillfällighet att just den här typen av information specifikt förmedlas i nyhetskanalerna i Sverige just nu? I rimlighetens namn borde väl ändå vara tvärtom. Om man skulle upprätthålla förtroendet för det här systemet, skulle man ägna sig åt att publicera den här typen av information överhuvudtaget då? Är det ett rimligt antagande? Nej, det är det givetvis inte. Det är det givetvis inte. Varför gör man det då? Jo, man gör det därför man måste göra det. Man är tvingad att göra det. Och i Sverige finns det otroligt många människor, alldeles uppenbarligen. Alldeles jävla helt uppenbarligen. Som har gjort rätt många korkade saker. Eller moraliskt tvivelaktiga saker i vårt fall.
Mot bättre vetande skulle man kunna säga. Ja, de här människorna har ett tryck på sig av någon. En part som tvingar dem att göra det här nu. Det går inte på något annat vis. Det går inte på något annat vis. Nej, de har inget val helt enkelt. Och som sagt, det här går ut på att spräcka Five Eyes. Det går ut på att spräcka NATO. Det går ut på att spräcka EU. Det går ut på att spräcka det brittiska samväldet. Och det går ut på att göra sig av med monarkin. Och därigenom få bort offshorebankerna och de möjligheter som erbjuds genom dem då att hålla undan medel. Därför att de här ligger under den brittiska kronans jurisdiktion. Den brittiska kronan, familjen Windsor, tidigare familjen Coburg-Gotha. Det sitter ihop. Och de här kopplingarna då, det som sitter ihop, de har vi skrivit om hur många gånger som helst. Och som sagt, Karl Gerhard har skallat om det, så det är liksom inte någon upptäckt på det viset alltså. Det är mer det där, ja, man får ta sig för pannan att man inte såg det där tidigare. Men nu har vi ju sett det i många decennier här, och det är ju lite trevligt att se att fler börjar förstå det här nu. Det här kommer att bli en åktur som heter jävlar duga alltså. Helt säkert, ja. Och som sagt, dieselpriset trodde ju vi skulle bli någon form av väckarklocka. Ack, så vi bedrog oss. Ja, och inte bara det här med det. Det händer ju från tid till annan, eller i tid och otid skulle man kunna säga. Det här med att man tror någonstans att det här är ju längre fram här. Nu kan vi köra på här. Det kan man alltså inte, då blir man avstängd igen och så här. Det var inte roligt helt enkelt där att skoja om Hunter Bidens affärer med Kina och sånt där. Det var fel skoj helt enkelt. Ja, det var inte populärt. Ja, dieselpriset i alla fall höjs till nya rekordnivåer här. Det kommer ju inte att hjälpa naturligtvis. Ledande bensinkedjor höjer dieselpriset på bemannade stationer med 20 öre till 21,52 per liter, ny rekordnivå. Det kan jämföras med cirka 19 kronor per liter i slutet av december före skattejusteringar och ökade krav på inblandning av biodrivmedel enligt den så kallade reduktionsplikten. Prishöjningarna kan även sägs, ja, men så här, alltså, man kan inte, det ska man inte säga så här, men ja, som även förklaras av de höga oljepriserna redan sedan 2014, innebär att det kostar 1076 kronor att fylla på tanken med 50 liter diesel, vilket kan jämföras med cirka 950 kronor för en månad sedan då. Och vad ska vi säga, det där bet ju inte riktigt. Så det, och, men tyvärr är det ju så här alltså. Det, man får ta olika metodval hela tiden, alltså, olika strategiskt tillvägagångssätt för att komma till rätta det här. I Österrike har man ju liksom ännu inte glömt bort i alla fall den där korta killen med smala mustaschen. Han finns fortfarande med i folkminnet där och hans fasoner i statsskicket. Det gör han ju. Ja, och då får man ju så att säga, i den meningen, då får man ju liksom någonstans också lira lite grann på det där. Och då måste man ta så här ökade fascistoida, ja, insatser. Och det är klart att det blir ju en och annan österrikare då i alla fall som tycker att det här med, jag vet fan om det här var så lämpligt alltså. Kanske inte så jävla bra ändå alltså. Nej. Men här tror man ju då någonstans att Sverige ska vara liksom plånboken ändå. Alltså det är det heligaste svenskarna har av penningpungen där alltså. Och sen drar de på då ett antal pungjagare det här. Och det biter ju inte alltså. Utan ska det här bita i dieselprishänseendet, så får man nog tänka sig höja en 10 per gång ungefär, eller motsvarande kanske 15 spänn då, så blir det liksom någon ordning på det där, kanske inte ändå, men ja, sådär. Och det är ju för jävla bedrövligt helt enkelt att det ska behöva liksom gå till på det här viset. Jaha, i USA så har vi då situationen med underlivsporslinet och hans val då. Och
Det är ju en lång historia, vi har ju tjatat om den i, inte vet jag, hur länge som helst, åratal då. Och hur det här har gått till då, fusket då, 2016, det där, ja, med Biden, eller att med, vad heter det, Soros och röstmaskinerna, Dominion-maskinerna och det här. Och det här berömda klippet som Kent Werner spelade upp där i, ja, på TV, ja, TV2 då, fan det var. Ja, riksdagens frågestund eller vad det hette. Mm. Det där är ju lite udda alltså. Det är mycket udda helt enkelt. Och man får nästan anta att det var i säck innan det kom på sig. Redan då som uttrycket, så dum är knappast Kent Werner så han håller på så där. Det tror vi inte på. Helt enkelt. Det är för dumt. Det är inte trovärdigt. Och ja, när det gäller underlivsporslinet och valfusket så blir det ju bara värre. Hela tiden. Och i bakändan på det här, då kommer ju naturligtvis det här med finansieringen av familjen Biden. Det kryper fram att de fått 31 miljoner dollar då av personer anknytna till det kinesiska kommunistiska partiet. Och då måste man också precis ha sagt hela tiden att man måste göra en skillnad. Det är alltså inte geografiska, den geografiska ytan som länder betraktat. Alltså. Det är inte det som är frågan. Det här handlar ju om de entiteter som verkar inom ramen för sina enskilda nyttomaximeringsintresse på de här ländernas bekostnad hela tiden. Som skriver de här olika avtalen med olika länder då, som i sig innebär att de här länderna blir aldrig av med de här entiteterna sen. Det är jättesvårt. Men där har man alltså från Kinas håll, Huawei har kommit på ett bra sätt att hantera det här på, som vi kommer tillbaka till. Och ja, man i Amerika då, så gör ju då underlivsporslinet som med ganska god sannolikhet är då, så att säga, han förstår faktiskt vad han gör, och det är föga trovärdigt, för man hittar då Hunter Bidens laptop, där laptop from hell fick den jättenamnet direkt där, slog upp så sådär. Mm. Det var ju konstigt det där alltså. Det var ju konstigt. Mm. Och under, man, någon analytiker grep sig som en handbok i hur underrättelsetjänsterna fångar någon det här alltså. Och vad gör han liksom? Han knarkar på film, han sätter på, ja, småbrudar och så vidare och så vidare och så vidare. Och normalt sett, som man ska säga, om det hade varit en rådande omständighet i sak i verkligheten, då hade ju naturligtvis underrättelsetjänsterna bara skrikit. Nej, men man kan inte ha en vicepresidents son som håller på så och gör sig själv till offer eller möjligt offer för utpressning. Det går ju inte. Hur kommer det sig att det ändå blir så då? Hur kan det ens komma sig så? Ja, hur kan det vara möjligt? Det kan man ju faktiskt fundera lite på, tycker jag. Ja. Och Biden valde ju Harris som sin vicepresident på grund av hudfärgen och könet och inte kvalifikationerna. Hon hade, ja, hon är ju en katastrof då, och ja, nu lovar han att välja högsta domstolens nominerade då, eller en nominerad till högsta domstolen på samma kriterier då. Och den här identitetspolitiken, är det bra det egentligen för landet? Är det bra för alla? Eller gynnar det ett särintresse då på något vis eller? Det säger ju sig själv naturligtvis att det gör. Och är det lämpligt därför då? Nej, det är ju inte det. Man gör så ändå. Det är konstigt. De försöker inte ens maskera det på något vis, utan de gör tvärtom. De lägger upp det så går att exponera med all önskvärd tydlighet. Det är ju lite konstigt, är det inte det? Man kan ju tycka det i alla fall. Faktiskt. Och som vi vidare har sagt i de här frågorna, när det gäller då, hur ska det här administreras i USA? Vi har ju sagt att vi ser ju faktiskt mycket hellre att det här blir då, så att säga, en civil fråga, inte militärt inblandat. För det har ju en tendens att bli så här att om man kommer med de här nödsändningarna och så säger man, nej, nu är det militär regering här alltså. Ja, då ser det inte bra ut alltså. Då kommer man aldrig få morsan och katten att köpa det där alltså. Det kommer inte att hända. Hon kommer ju bara skrika liksom att, nej fan. Nu är, nej, inte riktigt så illa är det väl inte just med den morsan, utan det, katten är en viss alltså. Och det är ändå ingen kosmoskatt alltså.
Ja, ni förstår. Det där är ju speciellt så det räcker alltså. Och sen har vi det här Sassman-fönstret. Alltså, och kanske till och med det här Sassman-fönstret som strategisk metod. Man öppnar för någonting. Och motståndarsidan, alltså den djupa staten, de tycker att det där är ju ganska bra. Det där var ju bra ju. Ja. Men så finns det en massa saker som man inte har tagit upp, man har inte talat om. Som följer med där, och de är så lagom bra. De är helt enkelt jävligt värdelösa. Vi har till exemplet då med hur reagerar den svenska folket när då Huawei stämmer den svenska staten här? Och hur kan det bli svenska staten som blir motpart då? Eller svarande i det här? Ja, det är i alla fall på något vis så att man har fattat det här beslutet grundat på vad då skräp och säger för någonting i saken. Mm. Och säga att det är låt gå för 30-40 miljarder spänn. Och svenska folket skriker ju rakt ut. Bara, vad fan, det kommer ju hamna i knät på skattebetalarna. Automatiskt då. Men det räcker inte att tänka så kort. Snävt och enkelt. Man måste tänka till lite till här. Och sen talar man om att det här är ju någon form av ja, liberalist noja liksom. Och så. Men det man inte säger är att det finns ju faktiskt globala företag som håller sig med just den typen av avtal som gör att man inte kan sparka ut dem i länder. Så skulle den svenska staten vinna det här, vilket de med all rimlighet kommer göra. Och det kommer gå fort. Ja. Då det kan ju bli så illa till exempel att man har ingen grund för det här. Och det är ju ett prejudikat som inte alla kommer garva åt på Arsenalsgatan 8C. Som är förstås införstådda med det här, såklart. Och har varit väldigt länge. Det är ju bara så. Och då öppnas det en dörr. Eller rättare sagt, ett Sassman-fönster. Fast det är nog hela väggsidan som fälls ut då. Då finns det 184 länder med Ericsson i, som har sådana där avtal. Och det finns 184 länder som kan hävda, grundat på vad deras underrättstjänster tycker. Och det har man vidtagit mått och steg för att förändra. Det är därför man hade det här. Memorandum of Understanding. Gällande ett rent internet. Som Mike Pompeo åkte runt med. 154 skriver på. Mm. Det är ju lite speciellt. Det är så man spelar det här. Hela tiden. Om och om igen. Ja. Och underlivsporslinet, han har ju alla problem som går att tänka sig nu. I sitt residentskap. Och det är ju märkligt ändå, är inte det? Det verkar lite för konstigt egentligen. Det gör det ju. Faktiskt. Jaha, och vårt viktigaste vallöfte, århundradets vårdreform alltså, tycker då Ebba Bucht Ohr då. Och jag vet inte riktigt vad man ska säga om det här. Sverige har lägst antal vårdplatser per person i hela EU. Och ja, en mycket märklig statistik från ett högskatteland som länge var berömt för sin välfärd. Vi måste genomföra århundradets vårdreform. Det är Kristdemokraternas viktigaste löfte inför valet, skriver då Ebba Busch då. Och ja, verkar konstigt det där alltså. I övrigt är det ju inte mycket med Ebba Busch som är någonting att hänga i någon julgran alltså. Det kan man inte påstå. Det är ju liksom ingen moralisk resa om vi säger som så. Man får inte intrycket av någon själslig gigant, nej. Nu är inte konkurrensen hård i just den marionett eller bordellteater hon tillhör, utan nej, det är inte så. Men ändå, alltså, det är, med normala mått med, så är det ju en katastrof. Hur kommer det sig att alla de hamnar på ett och samma ställe? Är det en tillfällighet? Betyder någonting? Har någon anledning? Eller?
Kanske. Hur är det där egentligen? Vet man det? Kan man räkna ut det själv? Ja, det kan man. Det kan man göra. Ja, sådär ja. Det är som det är. Det är ju lite speciellt får man säga med de här politikerna i Sverige. Men det är inte mindre speciellt i andra länder. Och tar vi en annan kronkoloni då, det vill säga Kanada. Kanada har lite telefoner också resten, och kanske ett och annat kraftnät till och med. Mm. Ja, och Kanada har någonting, och Trudelutten har de också. De har Trudelutten alltså. Och nu får Trudelutten uppmaningar från indiska politiker att sluta gömma sig. Och Indien, det var ju ändå kronjuvelen i det brittiska kolonialväldet. Det var också en koloni. Det är det land där Ericsson har flest anställda på hela planeten. Som av en händelse. Mm. Och de har funnits där från början. I princip då från 1800 till slutet på 1800-talet. Eller om det är årsskiftet där. Ja, whatever. Typ 120 år plus då. Mm. Det är ju rätt länge. Pysslar de med avlyssning på början? Tänkte de kanske så här att det är bra att ha kontroll alltså. Kontroll, förtroende är bra men kontroll är bättre. Eller tänkte de aldrig så? Jag vet inte. Jag vet inte. Ja, konstigt. De kanske tyckte att ja, vi är här för allas bästa. Och inga alls för vårt eget. Nej. Ja, ja. Hur som helst då, där går det igen. Det blir hela tiden det här. Det brittiska kolonialväldet. Det blir Five Eyes. Och så blir det den här dolda handen. De som ser och hör allt. De som håller i Jallarhornet eller kontrollerar Jallarhornet i det här. Mm. Så är det också. Mm. Värt att tänka på nu ska jag säga faktiskt. Jaha, och svenska politiker är ju de hedligaste på planeten. Det vet vi ju alla nu i det här laget. Och ja, nu börjar man gnälla då i Svenska Dagbladet. Och det gör man inte heller, men man skriver då liksom så här uppenbart att, jag menar, vem som helst fattar ju att våra svenska politiker är ju som de med, det kommer ju fram hela tiden. Och EU-parlamentet sätter stora frågetecken kring de tidigare politikernas ryska uppdrag då. Arbete som utförs för ryska energibolag och dess toppolitiker utgör politisk korruption, skrev också en politisk EU-parlamentariker Witold Waszczykowski i en uppmaning till EU-kommissionen om att stoppa dessa ex-politikers möjlighet att jobba för Ryssland. Men vänta lite här nu, vadå jobba för Ryssland? Det måste väl vara så ändå att de jobbar för de, eller det mandat de har då, så att säga, det underliggande mandat som de hamnar där, för det är inte så. Men det är alltså inte så det går till. Men, och då säger man, de får inte jobba för Ryssland. Nej. Men det går bra att jobba för Ericsson eller ABB eller Telia eller, det går bra. Det är inga problem. Ja. Denna situation skapar också ett prejudikat och uppmuntrar nuvarande och framtida ledare att driva politik för Putin för att försäkra sig om välbetalda positioner i slutet av sina politiska karriärer, fortsätter den här polacken då. Är det någon som har hört talas om någon svensk? Eller kanske inte hört talas om, men har en känsla av att det här skulle kunna vara liksom översättningsbart på något vis. Till då andra politiker och andra intressen. Det känns nästan så att det här är ju liksom upplagt för att folk ska kunna göra jämförelsen i övrigt alltså.
Mm. Det är lite speciellt. Ja. Fantastiskt helt enkelt. Och som sagt, här kära lilla då FBJ, här kommer jag igen då. Det är som sagt, det är som det är. Och ja, det får vi nog räkna med att det kommer att vara så helt enkelt. Ja. Mm. Man får nästan intrycket av att det är mycket som man vill visa nu på kort tid, och det är nödvändigt. Och i den här tiden vi befinner oss nu så kommer det naturligtvis att närmast explodera med information som kommer i det här. Och för att koppla tillbaka till det här med valet där, det är naturligtvis bättre om det här kan gå i och underordnade former genom avcertifiering och så vidare. Och att inte ekonomin havererar i ett slag alltså. För då blir det kaos alltså. Det är helt säkert. Det är helt säkert. Och det är ingen bekänt av. Faktiskt. Och ja, vad kan vi säga, att det är mycket som spelar in i det här. Och det här med högsta domstolarna till exempel. Den svenska och den amerikanska som går parallellt över tider. Ja, lite annan ordning. De har en annan konstitution. Och de har en maktdelningsprincip. Det har ju inte vi här i Sverige. I de här små tjecka, eller den här lilla tjecka, ja, kronmonarkin eller penningmonarkin, här har vi då någonting som heter folksuveränitetsprincipen. Snacka om jävla nonsens. Mm. Ja, det är som det är. Och vad ska man säga? Det är bara att konstatera det. Det handlar om det svenska rättssystemet i väldigt stor del i det här. Och det är ett problem som inte resten av omvärlden har. Faktiskt. De har en grundläggande konstitution som faktiskt går att applicera i många delar. Vi har inte det. Vi är lite utanför i den meningen. Och varför är vi det då? Jo, vi har någonting som inte de har. De har alltså säga, ett annat läge helt enkelt. Och vi har ju ett globalistintresse, en sfär, en struktur, ja, ett kluster som exploaterar hela planeten. Det finns inga andra länder som har då per capita som vi har det. Och ändå så har vi lägsta antalet vårdplatser per capita i EU. Vem är det som tar alla pengarna? Vem är det? Ja, men de har ju vårdbolag och grejer. Det har de ju också. Ja. Så de har ingen sämre vård. Nej, nej. Ja, men det kanske inte spelar någon roll. Vad vet jag? Som sagt. Och ja, det här upplysningsarbetet som vi håller på med. Det gör ju liksom ingen skillnad. Det förstår alla nu. De här mysen kommer ändå. Kommer de inte här så kommer de komma någon annanstans och så vidare. Och det är ett så starkt... Ja, eller så stark fogmassa i den här rörelsen nu. Så det går liksom inte att göra någonting åt... för den djupa staten. Och det är ju, märker ju folk nu. Det här rullar ju bara på i alla fall. Det spelar liksom ingen roll helt enkelt. Det är som det är nu. Och det är fantastiskt. Det är fantastiskt. Ja, det är det. Och PCR-testerna kostar staten över 22 miljarder kronor. Och med avseende på då att de här testerna inte kan skilja mellan covid, influensa och whatever liksom. Inte det konstigt. Och sen var det ju den här liran här, Gibson. Och kopplingen till den här Treschkow, alltså som med det konstiga efternamnet där som någon Ericsson-chef det hade. För det är konstigt. Det är ju märkligt det här. Ja, vi får väl se. Sådär. Jaha, NATO tycker då i så att säga dödsskuggans dal nu att det är viktigt att vidta alla nödvändiga åtgärder för NATOs vidkommande. Och Jens Stoltenberg säger att NATO kommer att fortsätta att vidta alla nödvändiga åtgärder för att skydda och försvara alla allierade då, vilket innefattar en förstärkning av den östra delen av alliansen, skriver nyhetsbyrån Reuters då. Danmark ska till exempel skicka en fregatt till Östersjön
4 jaktplan till Litauen och Nederländerna har lovat att skicka 2 jaktplan till Bulgarien. Ja, och vad ska vi säga? Ja, i vår då alltså. Samt fartyg och trupper till NATOs snabbinsatsstyrka, rapporterar TT. Även Spanien, Frankrike och USA aviserar förstärkningar, medan Tyskland stoppat Estland från att skicka tyskbyggda vapen till Ukraina, och man kommer inte införa några sanktioner preventivt mot Ryssland då, utan det är om man gör så att säga geografiskt intrång då. Vad kan det här vara? Det är inte ren opinionsbildningsteater eller nej? Det är något annat alltså. Ah, nu vet jag. Ja. Det är införande av Klaus Schwabs. Ja, vad är nu? New World Order, lalala, liksom, och så vidare. Och det blir Great Reset. Okej. Okay. Alltså, om vi säger så här då. Hur fan blir den här resetten liksom? Vad är det som är problemet? Vad är det man ska resetta för något? Vad är problemet? Vi är nog ganska eniga om, både vi som tycker att den djupa staten är en ganska dålig grej och de som tycker att det är en bra grej. Vi tycker nog alla liksom att det verkar vara räntekostnaden som är ett problem. Faktiskt. Återkommande. Det kommer fram då. Och då undrar ju vän av ordning då, hur fan går det till då? Det beror ju på någon form av skuldsättning. De här skulderna verkar vara lite större än förr alltså. Sådär. Och bankerna gör historiskt höga vinster till historiskt låga räntenivåer. Och så vidare. Och problemet med räntekostnaden blir ju inte mindre om man höjer räntan. Det blir större då alltså. Så är det också. Då. Vad handlar det om då? Det här. Det handlar om optiken. Det handlar om att människor ska förstå att det är så här det är. Det är inte så svårt faktiskt. Det är ganska lätt. Om man lägger manken till lite grann alltså. Och man kan ju lägga till, när det gäller Stoltenbergs uttalande i de här grejerna, allvarligt talat alltså, 1 fregatt, 6 jaktplan. De ska inte invadera Ryssland i alla fall, får man hoppas. Nej, jag tror inte det. Faktiskt, det tror jag inte på. Utan det är tidningsgrejer hela tiden. Finns det här ens i verkligheten, är det tänkt? Behöver det finnas? Nej. För folk ser ju bara det de hör. Det är ju bilden de får. Och därvidlag så får man nästan säga att det här börjar bli lite pinsamt. Det ska bara gå så här långt. Det är uppenbart nu. Det är det faktiskt. Men som sagt, eftersom det är den rådande ordningen, så kan man också säga att då blir också mer av nöden tvunget att de här kanalerna eller det här jallarhornet faktiskt kontrolleras. Eller The Bullhorn då. Och det gäller alltså de här plattformarna också. På så vis. Det är teater nu. Och ingenting annat. Det finns ingen risk för militär konfrontation av reguljär natur överhuvudtaget. Det är bara så. Jaha, när internationella samfundet nu biter på naglarna och oroar över utvecklingen och sätter sin tilltro till diplomati, frågar sig somliga vad som händer om det verkligen blir krig alltså. Ja, det krävs ingen vidare bred definition av krig för att säga att det redan pågår, men en tillräckligt bred kan man fråga sig hur man vet om det är slut. Ja, har det pågått länge kanske? Informationskriget mot befolkningen. Vad sägs som alltid? Hela tiden. Det andra världskriget tog aldrig slut. Nej. Samma styrande parter bytte bara kuliss. Objekt. I det här. Verktyg. Det var vad som hände. Ja. Och ja, Ryssland vill knäcka ukrainare snarare än att ockupera det där landet då. Jag vet inte vad man ska säga om det liksom egentligen. Det här är ju, det handlar om att bekämpa den djupa staten. Och Johannas bild kommer att vara episk när det här är slut. Helt garanterat är det så. Jaha. Expert säger det svenska försvaret är gjort för vackert väder
politik då? Eller, vackert väder och valbara insatser. Och ja, det svenska försvaret är inte gjort för stormväder, det är gjort för vackert väder och militära insatser som Sverige väljer själva att delta i då, säger en expert då. Och ja, vad är det där för någonting egentligen? Hur låter inte det där konstigt? Jag vet att det här med orden är jävligt krångligt alltså, men det jag tycker inte det så borde vara så svårt alltså. Det står så här alltså. Rakt av alltså. Det svenska försvaret är idag inte gjort för stormväder. Det är gjort för vackert väder. För militära insatser som Sverige själv väljer att delta i. Alltså militären ska försvara landet. Mm, det står så. Försvaret. Mm. Och då undrar ju vän av ordning, hur försvarar Sverige sig egentligen genom att delta i muntrationerna kring Ukraina? Hur försvarar Sverige sig då i det? Är inte det liksom någonting som har då Ryssland uttryckt hot då i så mått då? Mot Sverige och Sveriges försvar då måste mobiliseras för att avvärja det här angreppet då. Nu är det ju asymmetrisk verksamhet i så mått också det handlar om. Men man kan väl tänka sig någonstans då att varför är de så griniga för ryssarna då? I den mån de är det alltså. Vilket är någonting som vi får förmedla till oss då av de ägardirektivt styrda opinionsbildningsmedierna i det här. Ja. Det här är lite konstigt, är det inte det? Det här med försvar, det hör man nästan att det ska vara försvara, liksom. Sådär. Det är försvarsstrid, fördröjningsstrid och så vidare. Sådär, alltså. Mm. Ja, det där är märkligt. Men det är inte planerat, det är inte i minsta detalj. Charles Ingvar Jönsson. Ja, ja. En domstol i Egypten har dömt 10 personer som tillhör det förbjudna muslimska brödraskapet till döden. Anklagelserna rör ja, våldsamheter mot säkerhetsstyrkor. Mm-hmm. Det muslimska brödraskapet, vad var det för någonting egentligen? Hade det med det där arabiska våren att göra? Hade det med kriget i Syrien att göra? Mm. Hur var det här egentligen? Minns knappt. Khashoggi, hade han något med det där muslimska brödraskapet att göra? Khashoggis familj var vapenhandlare. Hade de någonting med att förse de här entiteterna med vapen att göra? Hade de det? Kanske. Om man hittat Khashoggis lik. Ja, det finns många frågor helt enkelt. Egentligen inte så många, men. Så vi tar någon svensk då och säger att priset steg närmare 50% i år, vilket väntas ge högre ölpriser i år, rapporterar Sveriges Radio Ekot. Jaha, och dyr el- och drivmedelspriser gäller ju inte, så då måste ölen bli mer prisvärd helt enkelt då. Och ja, och så här kommer det hålla på, precis som vi har sagt alltså. Och ni ser hur det håller på så nu, det är ju liksom det som är lite av det värsta i det här också. Det blir verkligen så här jävla dumt alltså. Och ja, vi får väl se hur mycket som krävs helt enkelt. Och en detalj som är lite speciell också kanske. Det här Durham alltså. Han började med det 2017 alltså. Det är när han tillträdde som president Donald Trump. Är inte det konstigt? Vad har han gjort hela tiden? Ens. Vad har Karn pysslat med? Det verkar konstigt. Det är inte så att han har någon speciell strategi, alltså rent processrättsligt i det här, att ja, det ska komma ett åtal i ett visst ämne med vissa kopplingar och så vidare. Och sen så rullas det vidare till någonting annat som i sin tur har bäring i sida på andra sekventiella förlopp. Kan det vara så att man har tänkt så helt enkelt? Ja, jag vet ju inte, men man skulle kunna få det intrycket i alla fall.
Om man inte har allt för bristande fantasi, kan man ju säga. Jaha, eftersom människan inte är Gud så är det då tid som korrumperar. Det är ju inte makt. Ja, men om du har makt att fatta ett enda beslut, då hinner inte det korrumpera särskilt mycket. Alltså. Däremot om du har väldigt lång tid på det. Då blir det si och så med moralen. För ingen är fullkomlig alltså. Ingen är Gud. Människan kan aldrig bli allt. Nej, människa får bli människa. Så är det också. Så det blir tid som korrumperar i det här. Tiden påverkar den mänskliga ofullkomligheten på ett negativt sätt. Givet att man inte strävar och lyckas sträva hela tiden efter sin egen individuella utveckling och förbättring som människa. Sett i förhållande till allt. Gud. Alltså, det är semantik, det är ordlekar och så vidare. Språket är viktigt. Det är därför vi har haft en språkvård. Det är inte för vår skull. Eller rätt sagt, det är för vår skull. Men syftet är inte det. Det är utgivet för att vara. Nej, så är det inte. Jaha, ja, tänk så det skrek som samtal som Donald Trump hade med den ukrainske presidenten förut. Och det skulle offentliggöras och det vore ju ganska komiskt om Zelensky nu gjorde slag i saken och publicerade de här grejerna med Biden. Istället så ber han alltså Joe Biden att sluta hetsa. Krigshetsa alltså. Är inte det speciellt? Det får man väl nästan säga, va? Det är ju lite udda helt enkelt. Mm. Om man publicerar det samtalet, vad händer då liksom? Jo, alltså så här. Donald Trump, han gjorde ju ingenting. Det räckte ju inte. Man åtalade istället för krigsrätt alltså. Eller riksrätt. Ja. Men det blev ju ingenting. Men det här som Joe Biden pysslar med, det är ju betydligt värre. Mm. Sen kan man ju säga då liksom, när då så att säga den juridiska grunden eller rättsliga grunden för Joe Bidens förehavanden så att säga, då finns det väl någon form av lucka i det här, ett fönster här, där så att säga man måste då ha någon form av ledning, och det bästa är naturligtvis att man kan ta den glidningen helt och hållet utan militär inblandning, därför den här militära inblandningen kommer bara att få till konsekvens att en massa människor kommer att vända sig mot det här big time alltså. Så är det. Och det är naturligtvis en våt dröm för den djupa staten att det blir så. Bara, men vi andra, vi är ju liksom inte bekänt av den lösningsorienteringen alls. Så är det ju också. Jaha. Det är ju det här med att sluta och krigshetsa. Det är liksom, det räcker inte riktigt tydligen här. Alltså. Så vi får väl se vad som kommer i den ändan helt enkelt. Och USAs utrikesminister Antony Blinken har talat om utsikterna till krig mellan Ryssland och Ukraina. Samtidigt som man håller tyst om sina familjeband till klientstaten Washington och den ungerska emigrantmiljardären George Soros skumma nätverk av icke-statliga organisationer som arbetar för att destabilisera regeringar över hela världen. Antony Blinken har slagit på trumman för USAs militär stöd till regimen i Kiev och Ryssland sedan USAs president Joe Biden utsåg honom till utrikesminister i januari 2021. Alltså, konfronterad med Moskvas vägran att tillåta USA och NATO att avancera ett steg närmare sitt territorium har han försökt stoppa och avleda uppmärksamheten till andra frågor, samtidigt som han upprepar påståenden om att Ryssland förbereder sig för att invadera Ukraina. Och det här är ju inte helt seriöst alltså. Man kan ju säga så här att det är ju i alla fall ägnat att skrämma. Så är det ju. Är det ens lagligt det där? Ens?
Nej, det är det nog inte, nej. Jaha, och Blinken spelade tidigare rollen som cheerleader för USAs president Barack Obama och hans bombningar av Libyen 2011 och hjälpte till att beväpna religiösa sekteristiska terrorister i Syrien. Det låter lite grann som Khashoggi nästan, va? Och det här, har det någonting att göra med Hillary Clinton och Benghazi rent utav? Och kanske till och med den amerikanska ambassaden i Bagdad, kan det vara så? Kan det vara så, ja. Mm. Hängde de där grejerna ihop kanske? Vem vet alltså. Ja, så stort är hans engagemang för nyliberalt geopolitiskt husljusprojekt inom Europeiska unionen att han riskerar en spricka i den särskilda relationen mellan USA och Storbritannien genom att attackera Storbritanniens utträde ur blocket, alltså den tråkigaste dagen då i Jakob Wallenbergs liv helt enkelt. Mm. Det där är lite konstigt, är det inte det? Det kan man nästan tycka faktiskt. Eller inte alls kort, det är helt larvigt uppenbart sådär. Ja. Mindre välkända är dock hans personliga familjekopplingar till både Ukraina och Ungern tillsammans med det färgrevolutionära nätverket av icke-statliga organisationer som avfinansieras av bankerna och den ungersk-amerikanska miljardären George Soros. Finns inte det där Open Society Global i något sammanhang som rör Sverige? Jag tror han heter Daniel Sachs, va? Mm, heter han. Han är gift med, eller han är det inte alls, men han är i alla fall bror till Fanny Wallenberg, gift med Marcus Wallenberg. Det kan man säga, det är inte skitlångt bort. Det är det inte. Mm. Och det där jävla Carlsberg också, eller på säga, men det sa jag inte, men det jävla ölet också. Tänk om det finns svenskar som har varit på massa ställen och såna grejer. Mm. Tänk om de känner folk. Daniel Sachs känner garanterat folk, det gör han helt säkert. Han känner folk i Proventus och sånt där, det gör han. Mm. Lite gota bank i luften kanske. Mm. Inte? Jo, så är det. Så är det. Mm. Det gick högt upp i topp det här direkt, tror jag, va? För länge sedan. Många ångrar sig nog nu. Det var dumt gjort det där. Men tro mig. Det är många som har upptäckt det. Många. Ja, se där. Det är lite speciellt, ja. Blinkens farfarsfar var en Meir Blinken, en judisk-ukrainsk invandrare till USA då, som blev en produktiv författare och skrev främst på jiddisch då. Den äldre Blinken föddes i Pereyaslav, staden där kosackerna i det ukrainska hetmanantatet öster om Polens floden Dnieper röstade 1654 för att bli en biflod till Moskva. Det där är ju lite undligt alltså. 1654 låter det nära 1648, låter liksom lite efter den västfaliska freden kanske. Och den här syndafloden kanske, eller nej? Eller hur är det där egentligen? Ja. Det kanske var några som var där, jag vet inte. Eller? Ja. Pereyaslav är en del av guvernementet Poltava, där tsar Peter den store besegrade den svenska kungen Karl den XII och hans invasionsarmé 1709. Och det här var ju lite efter Hollowsyn. Hollowsyn var ju då det sista, ska vi säga, framgångsrika man tog sig för, va? Och där hade man ju då ett talesätt som heter Posenek Posevidenter. Och jävligt viktigt att veta sådana här saker faktiskt, ska jag säga. Det är det inte. Men ändå, det är så i alla fall och sådär. Ja. Och som sagt, Poltava blev ett ledord för framtida inkräktare från Västeuropa, inklusive den franska kejsaren Napoleon Bonapartes Grand Armé 1812 där då. Och efter då Bonapartes historia, då var det den här Wienkongressen då, slutet på Napoleonkrigen, och vi vet vad det hände i samband med det och så vidare. Jaha,
Anthony Blinkens far Donald Blinken är en pensionerad karriärdiplomat som av USAs ambassadör i Ungern från 1894 till 1897 under övergångsperioden efter slutet av det socialistiska ungerska folkrepubliken då. Soros Open Society Archives USA, baserat i den ungerska huvudstaden Budapest, döptes om till Blinken USA 2015 efter en stor donation till dess fonder från Donald Blinken och hans fru Vera. Och det här är alltså utrikesminister. Tänk att alla hade missat det. Det är ungefär som det här med att ja, underlivsporslinets son skulle vimsa runt med krackhoror liksom, och ingen säger någonting. Är det möjligt ens? Är det här då liksom tecknet eller betyget då för världens sämsta underrättelsetjänst, eller vad är det här för någonting? Vad kan vara syftet med allt det här? Ja, det där är ju väldigt, väldigt konstigt alltså. Det måste man ju säga. Ja, USAs webbplats är inte blyg när det gäller att fira den tidigare ambassadörens centrala roll i utvidgningen av NATO österut, att bryta löften som USAs utrikesminister James Baker gjorde till Sovjets premiärminister Mikhail Gorbachev då 1990 och USAs president Bill Clinton till sin efterträdare Boris Yeltsin 1993 om att det västra militärblocket inte skulle expandera österut. Alltså Donald Blinken tjänstgjorde som ambassadör vid en avgörande tidpunkt under processen för Ungerns inträde i NATO. Vid tidpunkten för folkomröstningen om NATO-medlemskap står det att läsa: han spelade en avgörande roll i upprättandet av flygbasen Tassar, som, eller Tassar, fungerade som det logistiska basen för IFOR, den västerländska interventionen i Bosnien-Herzegovina alltså, och senare för SFORs fredsbevarande operationer på Balkan. Känner vi igen något av det här? Alltså, har vi hört talas om att det var... Fanns det några fler inblandade i de här sammanhangen? Fanns Liljycken på plats med ett något för dovt skall helt enkelt? Ja, jag vet inte. Kan det vara så kanske? Ja, vi vet inte. Eller så vet vi visst det. Och det vet jättemånga. För sin upprepade uppvärmning av spänningar med Moskva tilldelades utrikesministerns far Ungers högsta civila utmärkelse och Pentagons pris för framstående offentlig tjänst alltså. Mycket harklande här blir det ju, om man säger som så, i alla sarkasmerna. Vad fan ska man säga? Ja, men det måste spelas på alltså. Det går inte ännu. Det måste rullas på, och då får jag sitta i det här... Ja, om vi ska kalla det för intellektuella stutabåset och glova. Så där, det är bara det. Och det måste vara så. Jag fattar det också. Jaha. Vera Blinken föddes i Ungern men flydde landet till USA 56 med sin mor efter nederlaget för försöket att störta den socialistiska staten och dra ut Ungern ur Warszawapakten. De var ju liksom på bollen tidigt här. Den sovjetiska motvikten till NATO. USA är en flygel av Soros Open Society Foundation som finansierar NGO-grupper som enligt sin webbplats arbetar för att främja rättvisa, utbildning, folkhälsa och oberoende media runt om i världen. Och jag vet inte vad man ska säga om det där. Är det liksom, inte bara säga håll käften liksom. Det är ingen som tror på det hela skiten längre. Och det är klart att eftersom man inte lägger ner Expo och AFOR här i Sverige så... Det är helt enkelt inte tillåtet. De har ett sämre alternativ att vänta på. Om de skulle göra det och försöka komma undan något. Så det är inte, de ska vara med och spela det här helt enkelt. Det ska spelas i den här teatern. Tills dess att folkbildningen anses vara tillräcklig. Det är så. Jaha. Och... ja, bland de första förvärvet var arkivet för den Washington-finansierade anti-öststatskanalen då Radio Free Europe, nu Radio Liberty. Andra artefakter inkluderar politiskt material från subversiva organisationer i socialistiska stater. Den innehåller också personliga papper från mängder för detta ungerska antikommunistiska oppositionsledare
och exilmänniskor då, inklusive Bella Kiraly och ja, Kiraly var en general i armén till för den ungerska fascistiska regeringen och från andra världskriget som stred på östfronten och fick senare en fristad i USA under det kalla kriget. Och ja, finns Eriksson i Ungern? Alltså, jag skojar bara. Det gör man. Jaha. Soros har anklagats av några för att ha varit bakom kuppen av Majdan Square 2014 i Ukraina genom ett stort nätverk av civilsamhällesgrupper. Och ja, och hans så att säga, målsättning ja, påstås då ha varit att destabilisera Ryssland. Är det liksom det, harmonierar det liksom det synsättet med några andras? Inte? Någon? Ja, jag tror det. Faktiskt, jag tror det är så. Ja, och om vi tittar bakåt då. Över tid så här. Det där jävla hacken. Hur fan, hur kom det så att jag till exempel då började med det här uttrycket att Clinton sår och lojala liksom. Det var ju värdelöst uttryck från början. Det var ju skit. Sådär. Ja, men bortsett från det, alltså hur fan. Det var ju ett hack ju. Någon hackade och läckte. Men fan var det som hackade så? Och så var det... Var det FRA? Nu ska inte vi utsluta att det var FRA. Men det var ju så att säga en annan... blir ju lite av en annan fråga om det var FRA. Mm, det var inte så jävla frivilligt, så kan vi säga. I så fall. Ja, det var det inte. Det där är ju konstigt. Är inte det? Udda. Ja. Och antal, vilka politiker som satt var. Var en lista på det också. Men fan, vem var det som tog sig in och tog det där för? Ja. Det är jättekonstigt, är inte det? Eller är det kanske inte så konstigt? Just det här med... Clinton Soros lojal. Eller Clinton Soros lojal. Det är ju liksom Clinton och Soros. Och lojalitet. Kan det vara så också? Åt andra hållet. Ett land då. Fast egentligen inget land utan en entitet. Den djupa staten i Sverige alltså. Clinton och Soros. Är mest lojala mot den djupa staten i Sverige. Vad konstigt. Ja, det är inte Clinton och Soros som sitter högst upp i den underrättelsetjänstmässiga näringskedjan. Det är inte det alltså. Nej. Nej. Och allvarligt talat så det är inte så många som tror att inte man skulle lyckas lönnmörda båda två om man bara ville. Nej, det är inte. Så det är inte så. Det är alltså tvärtom alltså. Mm. Ja, det är ju konstigt. Ja. Det där är lite konstigt. Jaha, nytt gasavtal mellan Ryssland och Ukraina. Ukrainas försörjning tryggad, men handeln lider alltså. Ryssland och Ukraina har tvistat om transitavgifter i flera år och 2018 bestämde en skiljedomstol i Stockholm. Jaha, den ja. Men just det. Att det ryska statsägda gasbolaget Gazprom skulle betala det ukrainska statsägda gasbolaget Naftogaz drygt 2,3 miljarder euro i ersättning. Men vem fan är det som bestämmer här egentligen? Vem kan det vara? Vad säger Robert? Men det handlar om det svenska rättssystemet. Ja jävlar, alltså, det där är inte bra. Alltså. Tänk att ingen har sagt något. Det är konstigt. Eller så är det ju inte sådär jättekonstigt kanske. Mm. Men vad sa egentligen familjen Wallenberg om det här med vad var grunden för affärerna i Estland eller Baltikum? Vad rättssystemet var. Därför betalar man också pigga pengar från Knut och Alice Wallenbergs stiftelse till juristutbildningarna där nere. Mm. Man kan säga så här att väldigt många jurister, väldigt många ekonomer kommer titta med avund på de forna sovjetiska professorerna i planekonomi och deras status som de hade efter att muren föll.
Alldeles jävla säkert. Ja, det är ju som det är med den saken. Mycket originellt alltså. Jaha, Rumänien hakar på trenden, satsar på minireaktorer, de här små kärnkraftreaktorerna. Men som sagt, de här båtarna då, de har ju små reaktorer. Hur många olyckor har det varit? Ja, ni hör själva, alltså, det här är ju bara om och om igen nu, och det måste vara så alltså. Och jaha, teater då alltså, de visuella effekterna användes, ja vi kan säga så här, det är så att James Bond är, ja, faktiskt aktuell, No Time to Die alltså. Eller också är det ju det det är frågan om alltså, alltihopa. Någonting ska dö, någonting ska försvinna, någonting ska ersättas av någonting annat. Och det är ju så alltså, det är den öppna diktaturen som ska till nu för att det här ska kunna överleva i samma riktning. Fast det kan du ju inte göra ändå, så det spelar egentligen ingen roll. Men vad är anledningen då till att de fortfarande kämpar? Jo, anledningen är naturligtvis att de kan inte ge upp. Nej. De sitter för hårt i skiten. Och det behövs för att befolkningen ska bli tillräckligt medveten. De måste uppleva, de måste känna, de måste se. De måste kunna sätta ord på det. Det är så. De måste ompröva sina egna känslogrunder och värderingar. Det är bara så. Faktiskt. Ja, fantastiskt är det. Prins Andrew anklagas för att ha gått kinesiska kommunistpartiets ärenden. Ja, hur är det? Det är ju konstigt. Finns det alltså... Men är det verkligen det där kommunistpartiet det är frågan om? Eller är det någon annan entitet i Kina också? Det är mycket retoriskt frågat bara och mycket enkla svar på det här. Ni som tittar på det här, ni känner ju igen det här. Det är ju samma sak. Hela tiden. Olika små nyanser bara. För som förstärker upp den bild som finns helt enkelt. Jaha. Och ja, de här underrättelsetjänsterna, vad gör de egentligen? Missar de det där då? Alltså de missade alltså att det kinesiska kommunistpartiet lade rabarber på prins Andrew. Jaha, var det kanske en kommunistpartiet i Kina som höll på att skaffa små tjejer åt Epstein? Nej, men alltså, nej. Hur var det här egentligen? Det var ju konstigt. Ja, prins Andrew gjorde 8 resor mellan 2010 och 2019 till Kina där han var gäst hos landets propagandaenhet. Kritiker anklagar honom för att vara en marionett åt den kinesiska regimen, rapporterar Daily Mail. De flesta besöken i Kina skedde på uppdrag av hans initiativ Pitch and Place, eller Pitch at Place, som innebär mentorskap till företag. Han förespråkade också ett närmare samarbete mellan Storbritannien och Kina. Ja, helt enkelt. Det där är ju lovande alltså, det får man ju säga. Det får man ju säga. Prins Andrews resa gjordes på inbjudan av Kinesiska folkets institut för utrikesfrågor. Myndigheten svarade till departementet att Enhetsfronten då, UFVD, som är kommunistpartiets ja, underrättelse- och propagandaenhet. Och det här är ju... Men de egna underrättelsetjänsterna, MI6 då, MI5 och... Ja, ni hör ju själva här. Alltså, vilken sida kan han möjligen ha spelat på i det här? Ja... Och vad han har gjort för att tvingas att göra det, det kan man ju fråga sig. Ja, det är olyckligt att prins Andrew tycks ha använts på det här sättet, säger då Sir Ian Duncan Smith, ledande parlamentsledamot för Torypartiet i Daily Mail. Tidigare i januari sa den brittiska underrättelsetjänsten MI5 att UFVD är
involverade i utländsk inblandning och försöker påverka brittiska politiker. Detta i samband med att det avslöjas att en kinesisk spion, Christine Lee, med kopplingar till KKP upptäcktes i det brittiska parlamentet. Jaha, och vad ska man säga egentligen? Alltså, han är då prins Andrew är alltså en klassisk nyttig idiot alltså, som till synes låter sig utnyttjas, säger sinologen Marijke Ålberg till tidningen då. Och hon har tillsammans med Clive Hamilton skrivit boken då Den dolda handen, som beskriver det kinesiska kommunistpartiets påverkansaktiviteter runt om i världen, inklusive Sverige. Ja, men här får man nog tänka till nu, va? Man kan inte missa det här nu, tror jag. Jag tror inte det, faktiskt. Jaha, och ja, den 61-årige prins Andrew har tidigare hamnat i blåsväder i samband med att han står anklagad för att 2001 ha våldtagit en Virginia Guffrey som då var 17 år gammal, samt hans kopplingar till den pedofildömde och numera avlidne Jeffrey Epstein alltså. Och som en följd av den här rättsprocessen mot honom i Epstein-härvan då, har han blivit av med alla militära titlar och privilegier då. Och de har återgått till drottningen. Vad är det här egentligen? Vilken sida spelar han på? Konstigt är det. Jaha. Jag vet inte om... Det verkar i princip som att alla som överhuvudtaget har någon roll i det här också har ganska så mycket... halsband på sig, helt enkelt. Ja, det är ju som det är faktiskt. Och som sagt, den här läkaren som blir riskkapitalist, det blir ju lite löjligt faktiskt. Det är bara så. Och vi har ju en massa saker som hela tiden ramlar på nu. Och det kommer vara oerhört svårt för dem att komma undan. Det är inte möjligt alltså. Och den här Pushkov, Alexej Pushkov, han tidigare då högt upp i den ryska statsförvaltningen. Finns det ens en teoretisk möjlighet att han inte känner till Investor? Han kanske till och med känner till Poltava. Kan det vara så? Ja. Jag vet inte, ja. Det kan ju vara det. Men han säger i alla fall så här, att fred med USA är bara möjligt efter att New World Order då har införts då. Ja, vad ska vi säga? Det är ju som det är. Helt säkert. Som sagt. Och ja, vi har ju en rad olika saker som ligger på, så att säga, rätt hårt, förutom att vara avstängda på Facebook. Så, ja, som sagt, det där måste vara kontrollerat också. Alltså, som sagt, och det är ju som det är bara. Jaha, har du tagit fler sprutor än den 73-åriga Haga Strömsbron? Inget vaccin det senaste året. Och, ja, men det är ju som det är nu här. Och ja, vidare då så... 2000 barnsoldater dödar i strid i Jemen då, och hur flyttar man på dem där egentligen? Är det någon form av resebyrå som håller det där då, eller hur fan funkar det? Är det någon som vet? Nej, jag tror inte det. Rapporten konstaterar att det även idag finns skolor och läger där rebellerna lär upp barn till soldater, skriver TT då. I flera fall har barnen förts i lägren under förespeglingen att de skulle få delta i olika kulturella aktiviteter. Ja, det låter ju lovande. Ja, är det inte FN som förespråkar skolor och olika kulturella demografiska eller demokratiska aktiviteter? Ja, jag vet inte. Ja, hur är det där med sida och bokföring och sånt där? Är det liksom... Nej, jag vet inte. Sådär.
Det är liksom... Ja, ja, det är ju lite så. Lavrov skriver eller säger att Ryssland vill ha respektfull relation till USA. Vill, i alla fall utåt sett, vill USA ha det också. Tror många människor att det blir krig egentligen? Hur är det där egentligen? Ja, jag vet inte. Jag vet inte. Vet ingenting alltså. Jaha, och som sagt, det här med ölen och mikrobryggerier, och så är det de andra bryggerierna då som inte är mikrobryggerier. Hur kommer de in i den här bilden då alltså? Är det också någonting som, ja, vad ska man säga, konstigt? Mm. Sitter ihop kanske? Ja, det gör det. Helt säkert faktiskt. Det gör det helt säkert. Ja, och den här läkaren då, han fick faktiskt låna pengar också. Ja, det är väl motsvarande landstinget i Skåne och landstinget i Stockholm som... Konstigt det där, hur det bara kunde bli så. Ja. Jaha, Houthi-rebellerna stänger ner då massa radiostationer i Yemen, rapporterar AFP. Och enligt facket sker detta eftersom substationerna vägrar att sända rebellernas propaganda. Och Voice of Yemen är en av de kanaler som har tystnat, och enligt ett journalistsyndikat stormade stationen i tisdags under förevisning, eller förespegling ska man snarare säga då, att den saknade vissa tillstånd. Nej, jag vet inte, det är ju som ni hör ju liksom, det här är ju som det är helt enkelt. Ja, och hur är det egentligen med Sverige, hur är det med PEN-klubben och så vidare? Det är ju skrattretan alltihop det här. Det är patetiskt det vad det är. Faktiskt. Ja, sådär. Jaha. Och det hade ju då igår, så var det hårt väder, värre, och ja, vad ska vi säga? Hur det kom sig och varför och så vidare, det kan vi väl, ja, låta vara osagt. Men det blev ju så i alla fall. Ja. Jaha, och det är bäst om Ukraina blir neutrala, säger en, ja, parlamentsledamot i Tyskland. Ja, jag vet inte. Whatever liksom, det är ju som det är. Våra kära vikingar seglar vidare här, och den här filmsviten som är gjord om det här, det är fantastiskt bra alltså. Följ gärna de där klippen, det är... Det är bra för allmänbildningen faktiskt. Och förvånas över hur lite Vikbolandet är med kanske. Nej, inte det. Nej, nej, nej. Ja, USAs tidigare president Donald Trump kommer att benåda personer som dömts för inblandning i den dödliga stormningen av Kapitolium, om han ställer upp alltså och vinner presidentvalet 2024. Det meddelade han under ett kampanjmöte i Texas på lördag kvällen, amerikansk tid alltså. Vi kommer att behandla dem rättvist, och det kräver benådning, eller om det kräver benådningar, så kommer vi att benåda dem, för de har behandlats så orättvist alltså. Mm. Ja, ja, då är det ju så också naturligtvis, och då är det så. Ja, och NATO-berg, hörde jag säga, men Stoltenberg har inga planer på att skicka NATO-soldater till Ukraina. Är det fantastiskt nu eller det här? Jag vet inte vad man ska säga längre. Det är ju bara som det är. Vi kan ju säga att Maria Montazami tycker det här om lyxlivet. Vi har knappt någon covid där jag bor. Inga hemlösa. Vad fint. Tofsmaja liksom. Ja, ja, men det kan ju vara så. Jaha, och vi har en ja, lista då med 1000 referensgranskade studier om hur farliga och dödliga de här pandemivaccinerna är alltså. Ja. Vad ska det bli av allt det här? Ja, vi får väl se helt enkelt. Jag vet att ni fattar att det är bara att sitta och vara lite syrlig eller sådär. Men ja, det finns egentligen inte så mycket att säga
kvar alltså, i den meningen. De andra taggar ju, eller tuggar ju runt och har inte kommit in på banan än, så det är ju lite svårt så där. Och ja, som sagt, det här med Daniel Schacht, eller Schacht, Sachs, det var lite fult det där med Schacht. Ja. Ja, nej, men så illa är det väl inte riktigt. Men ändå, alltså, det är ju, det är nog helt otroligt dumt alltså nu. Och det vet ni ju allihopa, så vad finns det att säga egentligen? Det är, ja, 5 räntehöjningar i år och väntar då, säger USA-räntan. De har problem med den ackumulerade räntekostnaden, så då höjer de räntan så att det blir högre räntekostnader, så kommer det bli mycket bättre. Nej, jag tror inte det faktiskt. Det är ju vad det är då. Helt enkelt. Och ja, det är så jävla... Ja, nej, det är bara jönsigt mer eller mindre. Ja, bankcheferna drar in mer stål. Goldman Sachs gör rekordvinst alltså. Det kommer folk bli jätteglada. Det fattar vem som helst. Ja, som sagt. Vad behöver vi de där till då? Jaha. Och Huawei har tidigare hotat Sverige med stämning, men nu har man gjort slag i saken och drar Sverige inför rätta i en internationell skiljedomstol. Mm. Ja, ja. Då vill det nog till att man har förberett också. Så är det ju. Jaha. Och Ungern då, de tycker inte de behöver hjälp med bemanningen av NATO. Eller så att säga, sina egna militära enheter. Alltså, det är lite gnälligt, gnissligt, det är lite friktion hela tiden. Lite liksom. Ja, och det här är ju naturligtvis jättelöjligt helt enkelt. Och ja, det här med Soros, med Ungern, med Wallenberg och så vidare. Vad är det här? Är det svårt? Nej, det är inte. Det är inte dugg svårt. Ja, det är ju irländska fartyg som fiskare som fick en militärövning att flytta på sig. Vilken nyhet. Okej. Ja, men det är ju så. Och SVT kastar om röstningen alltså i Mello 2022. Okej. Ja, men då vet vi ju det i alla fall. Och det är ju bra så, eller hur? Och vindkraften får betalt för att strypa produktionen vid hård vind eller hård blåst. Ja, jag vet inte. Vi har ju liksom, det är ju bara dumheter alltihopa nu. Och ja, nej, det är bara att konstatera det nu här att det kommer att bli väldigt, väldigt speciellt nu framåt. Det är inte så mycket att snacka om helt enkelt. Och det kan inte vi göra någonting åt egentligen heller. Det är människorna som måste förstå, ingen annan. Så är det bara. Ja. Jaha, och de här kriserna då med coronakommissionen och regeringskansliet. Vad är det här för någonting? Men det är inte riggat, det är inte planerat. Det är inte ett givet snitt av bortförklaringen hela tiden. Alltså det är ju så samma, vad fan ska man säga nu alltså i det här? Det går ju inte att missa. Det finns ju inte en nyhet, i alla fall inte som vi har plockat upp, och det har förklarliga skäl givetvis. Och som sagt, tänk om den djupa staten då, ja, i Sverige då, då vinner. Ja, vad händer då med Ericsson? Blir det bra det här där verkligen? Jag vet inte. Ja, faktiskt. Det är mycket oklart vad det är. Jaha. Och jag vet inte. Med den tyska utrikesminister som ignorerar Lavrov. Det är också sån här billigt grej som man fattar inte ens om man orkar. Alltså. Det verkar bara jävligt dumt helt enkelt. Och vad kan komma upp av det här? Jo, då exponerar man hela den här skiten med, ja, planen bakom Huawei är ju egentligen att riva upp Ericsson alltså från början. Och det har ju aldrig varit någonting annat. Det är ju bara så.
Det kan inte, det är som... Och det här kokar bara ihop nu och ja, vad ska man säga? De har gjort ett modus operandi på att avtala fast länder i det här. Och då bryter man sönder det här i kärnan. Vad ska svenska företaget Ericsson klaga sen eller? Det går inte. De har ju likadana avtal. Mm. Och så är det helt givet. Och sen vet jag inte vad man ska lägga till där egentligen. Det är bara så. Så det kommer att bli som det ska helt enkelt. Ja. Och svensken tycker mest åmars över att behöva lätta på lädret i den meningen. Ja, då är det ju så liksom. Vad fan ska vi... Sådär. Ja, och i Sundsvall så är det då muthärvor, hej vad det går alltså. Det är ju otippat. Calcutta liksom. Mm, med K. Så, ja. Ryssland skickar blod till ukrainska gränsen i Aftonbladet, men... Ja, mm. Ja, det är, så, om det fanns lite riktigt motstånd någonstans så... Men jag menar, nu finns det inget riktigt motstånd. Då spelar ju alla på samma sida här på ett eller annat vis då. Och då blir ju hela den här grejen lite konstig liksom. Ja. Telia säljer master för 5,5 miljarder. Ja. Ja, jag vet fan inte hur... Vad man ska säga i de här sammanhangen längre i den meningen. Alltså, det kan ju bara bli på ett sätt och sen kan det inte bli på något annat sätt. Och med det står det liksom och faller då. Och ord påverkar tankar så att kontrollera pennan styr den berättelse som utgör vår kultur då. Det gäller att förstå det här nu. Och ja, vad ska man säga? Det är ju bara så. Mm. Vi har en del att stå i, med fan. Och ja, Lena Melin, covid borde inte längre klassas som något annat än dödsmördarfarligt alltså. Nej. Hon skriver alltså tvärtom faktiskt. Hon skriver, covid borde inte längre klassas som samhällsfarligt. Nej, men ungefär så. Ungefär så, ja. Mm. Lite sådär halvbeige kanske. Och ja, den här donnan. Ja, Leijen där alltså. Ursula von Leijen. Som sitter och skickar till Pfizer. Vad ska vi göra med det där? Liksom? Det är som, det finns ju knappt något som står upp längre överhuvudtaget i det här sammanhanget. Och det märkliga är liksom att ändå folk fortsätter att titta på TV4-nyheterna och så att säga, bete sig som de alltid har gjort. Och man blir ju oroad då när de här effekterna av de här prishöjningarna till exempel. Och det måste börja gå in på ölen liksom. Ja. Vad finns det ens för möjligheter att det här kan gå på något annat sätt? Mm. Men alla är intresserade av Sverige. Varför? Varför är det så? Vad kan det bero på? Det här med att tänka efter, det är inte så jävla farligt. Han skickar i alla fall trupper till Östeuropa i närtid, säger han. Alltså, vad är det för floskler? Vad är det för floskler? Ja. Ja, osäker framtid för svenska insatsen i Mali, Hultqvist då. Ja. Vad ska vi säga alltså? Det här har väckt upprördhet inom koalitionen och det har även juntans inhyrning av ryska legoknäktar från Wagnergruppen som Hultqvist kallar en proxy för den ryska regimen. Gruppen är i det närmaste att betrakta som en kriminell verksamhet enligt Hultqvist som inte heller erkänner då militärstyrets legitimitet alltså. Ja. Ja, nej men visst. Så. Ja. Och det här med
Londonpolisen då kräver att Sue Gray hemlighåller delar av en rapport om Boris Johnsons festskandal. Ja, det liknar en mörkläggningsoperation, skriver Jonathan Freeland i en analys då i Guardian. Ja. Nej, hörni, jag vet inte om det egentligen är... Det är ju inte mycket att säga i den delen längre, alltså. Det är precis samma sak hela tiden och det är jättelöjligt, helt enkelt. Och det är alldeles förklart. Mm. Det borde inte vara så här nu längre. Jaha. Och det ska löna sig att samarbeta, därför ska vi ha kronvittnen, tycker lille Morgan då. Och det är väl ingen idé att säga något om det. Faktiskt. Heller. Och vi sitter ju där vi sitter. Det går inte att missa här nu. Det är bara... Och ändå kan man ju då säga det igen också då, att det... Att sitta nu och inte liksom adressera vad som har med problem. Vad fan är det? Varför hålla på överhuvudtaget på det viset? Det är ju uppenbart. Det moderna kriget består av vad det består av. Så. Och ingen igen. Ja, jag vet inte, ja. Det är ju sådär att det går ju runt där och därför vet vi nu också att nu kommer det ju så att säga en spelväxling ordentligt. Och frågan är vad det blir och vi får väl hoppas som sagt att det går under ordnade former och att det inte behöver bli en massa sådana här spetsigheter faktiskt. Det är mycket som händer och ni är världens bästa publik och ni ska ha stort tack för det här och att ni gör det ni gör. Alltså det är som sagt, vi är väl lite i ett skede nu också när vi måste, ja, om man nu ska kalla det för en fin peak då, det här med avstängningar och grejer, att vi måste bredda det här lite grann. Alltså. Så nu blir det ju lite runt. Men mysen kommer i alla fall och vi kommer börja med andra verksamheter också som är lätt för folk att ta till sig än att jag sitter och himlar med ögonen liksom och tycker att när har vi sagt 60 gånger, när har vi sagt 68 gånger, när har vi sagt 924 gånger. Mm. Visst, det är ju jävla effekter nu, det gör det alltså så, men ja, ni måste också hjälpa till att dra de som är bakom er alltså i början så de får upp farten åtminstone och rörelsen på kroppen. Med det, kära vänner, så kan vi väl nästan konstatera att ja, det händer ju så mycket så att det liknar ju ingenting. Och ändå är det bara samma sak. Det är bara andra vinklar. Det är bara parallella perspektiv. I samma sekvens. Mm. Vi sitter ihop. Alla känner varandra. Det är den djupa staten. Det är bara så. Och det är inte mycket att göra åt. Med det, kära vänner, så börjar vi den här veckan. Och nu vet vi inte riktigt hur tätt det kommer att bli eller kan bli. Det kommer senast onsdag på att återhöras på onsdag då. Jag vet inte heller. Det är mycket man inte vet nu. Det vet man, och självklart vet man det mycket väl. Men det går ju inte att sitta och tala om allting heller. Det går ju inte, utan man måste liksom försöka så små frön här och där och så vidare. Fantastiskt hur som helst att få göra det tillsammans med er. Och vi lovar att det här kommer bli en vecka att minnas. Någonting utöver det vanliga. Helt jävla säkert. Så en trevlig måndag på er alla då. Så hörs vi senast på onsdag.